Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Fortnites snabbaste game mode är tillbaka. Blitz, där stormen är snabb, stormen tar fett mycket damage. Man springer snabbt, man lootar snabbt, man laddar snabbt och man kan glida. Och vi spelar detta och det är skitsvårt för man dör så fort i stormen. Man måste tänka på stormen hela tiden. Men det blir ett par feta plays, feta matcher, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera här nere. Vi är sjukt nära 100 000 prenumeranter. Hjälp oss dit nu. Och gillar ni det jag gör, använd Kevster under Support Creator så blir jag skittacksam. Nu rullar vi video. Ge mig några goa vapen nu, de har bytt varje dag. Nej då, anvalter har funnits i typ 3. Och jävla fort jag flyger. Varför flyger jag så fort för? Åh, man springer fort. Eller? Nej. Det kändes så. Jo, man springer fort. De har fan ändrat det, man springer fort som fan. Med pickaxe. Med pickaxe springer man fort. Ah, de bytte skott till du och det stämmer ju. Nej, men det har funnits i 3-4 dagar. Jag la upp en video för ett par dagar sedan, eller? Är du ninja eller? Sonata gjorde backflip! Okej. Spring! För helvete! Man hugger fort med, eller? Jag måste ha kills! Kills! Renegade! Renegade! nej, det gör jätteont! Nej! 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 Jo! Nej! Och dra åt helvete, spring! Ett OP. Ett OP igen. Kom igen nu. 4 kills. Är det första vinst första matchen eller? Dubbel ett HP, jag måste hitta mer kills nu. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Laser man. Bitch. Okej, YouTube chatten. Jävlar, vilken intensiv fight! Fan vad svettigt i mitt rum, du vet. Jag har ingen fläkt. Sno inte min kill!
Kom igen nu, 4 pers kvar. Hyla, hyla. Nej! Try harder. Nej, vi kör igen, det var kul ju. Jag visste att man kunde flyga först, vi testade igen. Tuade. Ägd. Ja, så hade ju inte jag mött på min på mitt vanliga konto i alla fall. Okej, en bot. Hej, okej, vänta. Siri, sätt bara en bot. Sätt bara en bot. En bot. Wow. Så ja. Det är bra, det är bra. Snyggt. Alltså vet, så hade inte folk spelat som jag mött, du vet. Woo! Det är typ värt att bygga Skybase. Det är mitt alt-konto. Den heter geocaching. Nu blir jag ner, nu blir jag nedskjuten tror jag. Kom igen. Nu så, var vi 4 kills, vi bygger Skybase. Nej, nej. Nästan. Ja, Bed Wars, Milon. You asshole! Oh, ja. Så slöseri på att bygga alltså. Asshole! Jag hade ju dock 400 mats kvar. Ja, jag hade nog behövt mer mats då. Det är sant. That's all! Nu kör. Oh!
alla kommer dö nu. Nu vinner jag. Woo! Tjo! Hej kompis! Hejdå noob bro! Nicket matchade i alla fall. Omar Badran, är du släkt med Samir Badran? Döda en kändis. Jag dödade en kändis. Ge mig Mats. Kungliga Mats. 10 Mats. Nice. 10 Mats. Nej, bot jävel. Ett fisk. Ett. Oh, Mats. Jag vet. Skäll lite på din kära pojkvän. Jag är gravid. Men vad fan ska du hit och göra? Oh, wow. Alltså shit, vad håller de mig för? Rövhål. Okej, hej. En sån riktig karma smäll i ansiktet, så fick jag. Okej, han sög. Det är fan solo, era jävlar. Det är ju solo, era jävlar. Vad fan gör ni? Vad händer? YouTube, chatten. Vad fan håller de på med? Det är ju fan hela ligan. Och vad smälld han blev. Och jag dör. Nej. Jag dör. Det ont det där gör, stormen. Nej. 5 HP. Baby! Woo! Nej, alltså jävlar! Skämtar ni eller? Det finns inga lådor. Kattjävel! Ja, det är bra. Herregud. Fan håller han på med. Har du spelat CSGO innan? Ja, lite. Men det var Tycker du att jag är dålig, Sebbe? Oj. Och G21! Lil Chambi.
Han nickar något med någonting. Nej, alltså. It is not. Man ser Fluffe, jävla sköning. Var det inte där de krigade? Där. Han död. Okej, kom igen nu då. Lilla, varför gör jag dörrar? Ja, det är blitz. Oh, så ja, kom igen nu. Pusha! Nej, men alltså, vad fan! Han måste öva på sin hörsel. Hörselskada. Gyla. Det där var nog ingen stream sniper, men han var idiot i alla fall. Sprang han där? Han sprang där. Jag svär att han sprang där. Jag sa ju att han såg ni han. Eller är det jag som har okej syn eller? Wow. Dör jag nu så är det slut. Men Stamme går för fort och jävlar. Nej, vi avrundar videon där YouTube. Den här, alltså det här mordet är så fruktansvärt frustrerande. På riktigt. Stormen gör ont. Alla pushar, alla är bäst i världen. Jag dör 100 gånger, vi har spelat i hur många timmar som helst och vi vann inte. Har ni vunnit en match på det här? Tror ni skill-based matchmaking finns alltså? Har ni tittat så här långt? Tumma upp videon, prenumerera ringklockan och skriv blitz bajs eller någonting.